Då har vi en ny bakgrund, alltså är jag i ett annat rum än sist och faktiskt en ny dag och faktiskt nya glasögon med. Så det är mycket nytt här, men lektionen är densamma och handlar alltså om lägenheter, både bostadslägenheter och lokaler. Och vi pratar mycket utifrån jordabalkens bestämmelse, 12 kapitlet i jordabalken som också kallas för hyreslagen. Och vi ska titta på ansvar för lägenhetens skick. Alltså hur lägenheten ser ut och fungerar. Och här kommer vi märka då att lagen inte enbart skyddar hyresgästen i det här avseendet. Utan här skyddas också hyresvärdens intressen. Genom att även hyresgästen har ett ansvar för skicket. Men vi delar på det, så vi börjar med att prata om hyresvärdens ansvar och så tar vi hyresgästens ansvar sen. 9 paragrafen. 12 kapitlet ska det ju stå här också, jordabalk. Det får ni tänka på genom hela den här lektionen. Om ni ska hänvisa till paragrafer här ur, så ska det stå med 12 kapitlet också någonstans. I alla fall i början av ett svar. Sen hänvisar man till samma kapitel igen, då kan det räcka med att man bara skriver paragrafnumret. Men ta annars för vana vid också skriva kapitelnumret. Här är då 12 kapitlet 9 paragrafen jordabalk, står det att på tillträdesdagen ska hyresvärden, om inte bättre skick har avtalats, alltså man kan frångå då de här minimikraven genom att avtala om bättre villkor, så kan man tillhandahålla lägenheten i sådant skick att den enligt den allmänna uppfattningen i orten är fullt brukbar för det avsedda ändamålet. Och där gäller bostadslägenheter. Och så finns det vissa undantag i en annan lag bland annat, men det behöver vi inte prata om nu, utan vi utgår från grundregeln här. Alltså, det handlar om någon slags jämförande perspektiv med hur folk uppfattar kravet på skicket på den orten man bor. Det kan ju vara så att det skiljer sig mellan olika städer och olika stadsdelar och sådär, men det finns någon form av ändå krav här i att när man flyttar in så ska det vara ett visst skick. Och är det så då att man kan hävda att här är det så dåligt skick, så att här skulle ingen i den här orten, eller gemene man i den här orten, skulle inte acceptera bo så här. Ja, då är det ju ett brott då emot 9 paragrafens bestämmelse. Då kan man titta på fler detaljer då, vad som krävs då för att det ska vara ett sånt här minimiskick eller lägsta gemensamma nämnare, lägsta godtagbara standard kan vi säga, som det handlar om då i 18a paragrafen första stycket, fortfarande 12 kapitlet jordabalken. Och då kan man titta på i 18a sjätte och sjunde stycket, så tar man upp några exempel på lägsta godtagbara standard, vad som krävs av en lägenhet. Och då är det att lägenheten ska ha kontinuerlig uppvärmning. Känns ju hyfsat självklart, och man hoppas att det är så överallt också. Lägenheten ska ha tillgång till varmt och kallt vatten för hushåll och hygien. Lägenheten ska ha toalett och tvättställ, samt badkar eller dusch. Man kan alltså inte kräva både och. Lägenheten ska ha försörjning med elektrisk ström för normal hushållsförbrukning. Lägenheten ska ha spis, disk, kylskåp, förvaringsutrymme och avställningsytor. Det ska finnas tillgång både till förrådsutrymmen inom fastigheten och till anordning för hushållstvätt inom fastigheten eller inom rimligt avstånd från den. Och så vidare var det där. Det finns fler exempel. Men ja, om man tänker på det så känns det ganska som en sån standard som jag tänker mig att är lägsta tänkbara standard på den orten jag bor i alla fall. Jag kan inte tänka mig att någon här i Växjö accepterar att inte ha det så här. Och det kan dessutom vara, detta är då lägsta godtagbara standard, det kan då dessutom vara så att man här definierar ett högre krav på bostadens skick. Och i så fall så kan det, även om allt detta är uppfyllt och alla andra lägsta godtagbara krav, så kan man ändå hävda kanske att skicket är för dåligt. Enligt vad som står då i 9 paragrafen där uppe ju. Och det 9 paragrafen gäller ju på tillträdesdagen. Om man tittar vidare så sen på vad som inte bara gäller på tillträdesdagen då, utan när man är hyresgäst under själva hyresförhållandet, alltså, så kan man se i 15 paragrafen andra stycket.
Om lägenheten helt eller delvis är uthyrd till bostad ska hyresvärden i bostadsdelen med skäliga tidsmellanrum ombesörja tapetsering, målning och andra sedvanliga reparationer med anledning av lägenhetens försämring genom ålder och bruk. Här stadgas det då alltså att man har rätt till ett visst underhållsarbete som gör att skicket bevaras på lägenheten. Så att det inte bara är det ursprungliga skicket när man flyttar in som ska leva upp till lägsta standard och till övriga krav då på skick i fastigheten eller i lägenheten. Utan även under tiden man bor där. Om det är så, och det är ju så, naturligt så försämras ju skicket när man använder lägenheten. Vi kommer till det snart, hur man får använda lägenhet och så, men givetvis så ska man ju kunna använda sin lägenhet på det sättet det är tänkt. Man ska kunna bo där och då förekommer ett visst naturligt slitage. Och med jämna mellanrum då så ska alltså tapetsering, målning och andra reparationer utföras. På bekostnad utav hyresvärden ska man säga också. Om vi då tittar på hyresgästens ansvar för lägenhetens skick på de viktigaste delarna så står det så här i 24 paragrafens första stycke. Hyresgästen ska under hyrestiden väl vårda lägenheten och med vad där tillhör. Där tillhör, ska det stå. Han är skyldig att ersätta all skada som uppkommer genom hans vållande eller genom vårdslöshet eller försummelse av någon som hör till hans hushåll eller gästar honom eller av annan som han inrymt i lägenheten eller som är där för att utföra arbete i hans räkning. Mycket som vi behöver titta på här, men vad vi kan konstatera det är alltså att man ska vårda sin lägenhet som man hyr. Även om man inte äger det här, så den här fastigheten, den här delen av fastigheten, alltså lägenheten, så ska man vårda den på ett bra sätt. Och man är också ansvarig, står det här, för sådan skada som annan gör på lägenheten under tiden man hyr den. Är det så att jag har gäster hemma på fest och någon har sönder någonting, så är jag givetvis ansvarig för att detta ska åtgärdas, det som har gått sönder. Eller så. Och här står också att om jag beställer ett jobb som ska utföras i lägenheten, kanske en reparation av någonting som kanske inte är sådan art att hyresvärden måste fixa med reparationen, eller om jag beställer en installation av någonting och någonting går fel eller skicket försämras på grund av detta, då är jag också ansvarig för det. Även om det är någon extern som har orsakat själva skickförsämringen, om man säger så. Det där är jätteviktigt att tänka på när man hyr lägenhet. För att när man flyttar ut sen så gör de en besiktning och ser då vad man, då kan man bli alltså ersättningsskyldig om man har förstört någonting eller så. Om man har försämrat skicket. Vidare då 24a, första stycket. Bostadshyresgäster har rätt att på egen bekostnad i lägenheten utföra målning, tapetsering och därmed jämförliga åtgärder. Minskar därigenom lägenhetens bruksvärde har hyresvärden rätt till ersättning för skadan. Det som står här, det är ju helt enkelt att man får själv om man vill tapetsera om eller måla eller fräscha upp lite. Om man tycker att det går för lång tid mellan gångerna, om man kanske tröttnat på att ha det helvitt i lägenheten, vill ha en fondvägg eller sådär. Däremot så ska man vara medveten då att om man genom att göra detta orsakar en värdeminskning eller en sådant att ingreppet av sådant något att någon nästa hyresgäst tycker att lägenheten har en sämre funktion, då kan man bli tvungen att återställa detta. Jag kan ta ett exempel faktiskt från där jag bor idag, en hyreslägenhet, kommunalt bostadsbolag här i Växjö. Och det var en av mina nästan grannar som hade tagit ner en vägg i sin lägenhet mellan två rum, för att jag är ett större rum. Och det känns ju ganska tydligt att man då förändrar förutsättningarna för hela den här lägenheten. Och det var ju så också, den bedömningen gjordes ju när den här hyresgästen flyttade, att här var det hyresgästen som är tvungen att åtgärda. Fick alltså slå upp en ny vägg, fixa till så att lägenheten återfick sitt
sin ursprungliga standard och funktion. Jag tror att vi har en fondvägg i vår lägenhet och när vi flyttade in så sa faktiskt besiktningsmannen till oss att om nästa hyresgäst efter er inte vill ha det så här så måste ni fixa med omtapetsering. Det är viktigt att tänka på i alla fall om man gör några åtgärder på sin lägenhet.